Ja, ska jag prata? Andreas Namslauer heter jag, arbetar som affärsutvecklare på Stockholm Science City Foundation som är en stiftelse. Hur bidrar jag till utvecklingen av vård och omsorg med hjälp av digitalisering? Jo, det jag gör mest är att jag försöker identifiera utmaningar som finns hos företag och som finns hos vårdgivare och som finns hos andra aktörer som är viktiga. Och sen försöker jag tillsammans med andra hitta på bra lösningar och sälja in dem till de som kan göra någonting åt saken.